Då är det IPA-dags på Kurubers YouTube-kanal. Kanalen för ölnördar. Vad är en IPA? Jo, det är en India Pale Ale. Och det är en ganska humlaromatisk, skön bäska, väldigt fruktig öl. Den kan vara från en nejpa som är superhumlad med låg bäska och mycket fruktighet och juicighet, till en West Coast som är väldigt hög bäska med mycket fruktighet också, men det är ju bäskan det handlar om. Så vi har hög bäska och låg bäska. Och sen är det så här, nejpa, West Coast, East Coast. Så liksom, det är olika grejer. Tjejen har varit på Ålands kryssning och gjort dumma grejer. Och då köpte hon den här. Hon köpte den här. Stallhagen IPA. Som kompensation för hon har gjort dumma grejer. Och den är handmade. Det betyder alltså att det är en craft beer. IPA original, India Pale Ale, premium craft beer brewed on the Åland, Island. Så Stallhagen, IPA original, Stallhagen är ju en bryggeri på Åland som brygger premiumöl, står det här bak. 5,5% kommer den här in på. Humle, jäst, står det. Barley malt. Det står... jag behöver kanske inte säga. Men den kostar typ 15-16 spänn på båten. Så det är väl bra pris. Bäst före är jättebra också. 31.03.2023. Min tjej, hon är duktig. Hon har lärt sig. Hon är smart. Hon är inte som alla andra brudar. Hon är en smart brud. Så hon gick ju runt. Hon kollade. Men fan, den här ser färsk ut. Hon vet att jag vill ha färska öron. Hon ser så. Men fan. 31.03.2023. Det är en bit kvar. Så det är bra. Det är bra. Hon har lärt sig. Lärt sig allt jag kan. Och det är inte mycket, det går fort. Och sen är det viktigt med glas då. Och det här är faktiskt bland mina favoritglas. Och det är från Spiegel. De här glasen är ju kanske inte de mest roligaste glasen. Kanske första gången när man köper de här så är de roliga. Men det som är så unikt med dem är att formen är ju perfekt för en IPA. Och den är så tunn. Men den går sönder så jävla lätt. Det här är min sista glas. Jag tror att jag har haft typ 5 sådana här. Eller 6 nästan. Det är hemskt att tänka på det. Jag har haft typ 6 sådana här. Och det här är min sista. För när man har många. Man tar inte hand om glasen. Lägg den i tvätt med diskmaskinen. Och lägg den också i torktumlaren. Förstår du vad jag menar? Nej, men man, och sen var det någon gång där som jag bara diskar den för hand så här hårt. Och jag bara delar den i mitten liksom. Så nu är jag jättevarsam om den här. Så nu häller vi upp. En sån här mörk IPA. En mörk IPA. Fan vad mörk den här är. Det är en sån här riktig sån här old school IPA. Så shit. En riktig old school American IPA. Har vi något i botten där? Jag tror inte det. Det brukar inte vara det i de här. Men ser jävligt nice ut. I malt. Jag gillar de här burkarna också. Som ser ut som 33 centiliters... av långa smala burkar. Men flaskan är ju bättre på att få ut all bärs, tycker jag. Man vill ju få ut all bärs. Bärsen är viktig. Så ser den ut. Väldigt mörk, väldigt fin i färgen. Koppar. Mycket bärnsten, kåda färgad. Riktigt trevlig öl. Ser ju strålande ut, Sickan. Eller hur? Så kan en sån öl se ut. Bra med bubblor. Inga konstigheter. Den ser fin ut. Doftar. Oj. Bra skumkrona. Den här är så här kåda sirap. Wow. Ändå. Alltså den har inte fått högt betyg på Untappd. Jag tror att den ligger på typ en trea. Och oftast en öl som ligger på en trea. Jag köper inte ens den. Speciellt inte om det är en IPA. Däremot om det är en lager. Ja, då kan jag köpa den. För en lager, folk sätter ofta sig. Ja, men den är jättegod. Det är godaste ölen jag dricker. Så jag lägger de en trea på den för att det är en lager. För att de typ så tänker. Ja, men den är absolut inte godare än Fata Morgana som är IPA. Ja, men du kan inte ta en lager och jämföra med Fata Morgana.
Jag är lite sådär knäpp, så att jag är såhär, nej men jag försöker lägga betyg utifrån vilken ölkategori det är. Så då blir det svårt, alltså, så att någon bara, ah, men hur fan kan du ge den här en femma? Vadå, är det den godaste ölen du har druckit? Nej, men det är bland de godaste lagerna jag har druckit. Och den goda, bland de godaste veteölen jag har druckit. Självklart kommer en veteöl inte kunna smaka mer än en belgisk trippel till exempel. Det går inte. Men så därför, för att varje ölkategori ska kunna bli rättvis, så måste man kunna, för att varje öl ska kunna bli bra. Annars kommer alla lager, alla som brygger en lager, de får en tvåa, 2,50, en trea, oj, den är jättegod, en trea. Nej. Den ska kunna få en utmärkt gulddiamant på kanten, och då ska den kunna få en femma. Men i alla fall, tillbaka till den här snifferiet. Jättebra skumkrona. Sirap, honung, kåda, tallig, apelsinig, skalig, marmelad, någon metalldoft. Okej, ibland med metalldoft. Jag har ingenting problem med det. Jättefruktig och tung och fet. Den doftar faktiskt old school, men på ett jävligt nice, god sätt. Alltså kolla bara på skummet. Den ser ju faktiskt jävligt nice ut. Fan, man kanske ska åka Ålandskryssningen. Baby, ska vi åka Ålandskryssning? Du och jag. Inte du och någon annan, bara du och jag. Hör du vad jag säger? Du, ska vi åka Ålandskryssningen och köpa lite bärs? Jag hittar inte mer än de där. Och man måste köpa plattor, va? Jo, jag vet, men den här var den doftar superfärsk ju. Nej, jag ska smaka den nu. Så vi får väl se hur den smakar. Jag tycker den doftar jätte... Det här är en typisk, riktigt, riktigt fet. Vi får se om det är så här mera, lite lägre beska som en East Coast eller en West Coast. Den ser East Coast-aktig ut, men vi kör. Skål. Nu var det ju så här att jag var ju jävligt sugen på en öl. Och så dricker jag den ur en av mina favoritglas. En riktigt IPA-glas. Och den blir ju som sagt godare när man dricker den ur ett riktigt glas. Men jag måste säga att den här... Ja, shit alltså. Det är ingen West Coast, det här är en East Coast. Jag säger det, East Coast. För beskan är inte, alltså beskan är hög. Beskan är hög, den är såhär kåda-aktig. Och hög och skön och god. Men det är såhär kåda, nice. Men West Coasten kan vara mycket högre beska. Men vilken maltig kropp den här har. Den här maltbas som, den är så kexig. Kaka, fruktkaka. Inte söt. Fruktkaka, men inte så söt. Den har en sötma, men den är perfekt alltså. Den är liksom, jag tycker sötman är perfekt på den här. Den är liksom låg, ska gå mot medel, men den är ändå låg tycker jag. Bra rap. Bra mouthfeel. Rätt fyllig, men alltså det här är som en, man kan jämföra den här med A Ship Full of IPA från Brutal Brewing. A Ship Full of IPA. Den smakar typ som den, men jag tycker att den här smakar faktiskt godare. Faktiskt. Knäck. Inte jättemycket honung som jag tror. Den här med knäck. Kex. Mörk kex. God kex. Nötig. Jävla bra malt. Vad är det de skriver här bak? De skriver kopparbrun, ja. Smakfull ale. Och en ale, det är så här en varmjäst öl. Istället för typ kalljästa öl som alla lager är. Lager, Märsen, Kellerbier, alla de här. Okej, inte kanske. Jo, Kellerbier, Märsen, alla de här.
dunklarna och dunkelmunkel, pilsner och ja, en blond ale. Eller en blond ale? Jo, men det borde den vara. Sen blond. Jo. Och så har vi de här varmjästörerna. Så här IPA, DIPA, TIPA, MIPA, KIPA, TIPA, TRIPLO, MO, JOE. Ja, ni fattar alla de där. Stout, Mout, Kaut, Jout. Allt det där. Fan, de skriver ju också maltsorterna här. Pilsner, Dark Ale, Crystal 300, Black, Humle skriver de ju inte riktigt. Jo, de skriver Fuggles, EKG och Fuggles. Det låter väldigt så här British. Så EBU 50 säger de. Ja, IBU 50. De skriver också välbalanserad med rostade, kexliknande malttoner. Äkta IPA med robust bäska och smekande angenäm humlesmak. Tjejen kommer inte gilla den här, men hon ska ändå få smaka. Vill du smaka inte? Nej. Mycket smak. Inte riktigt din smak, men den hade mycket smak. Det här är en manlig jävel. Det här är som IPA var för typ 10 år sedan. Vi är på 2022. Ja, men 10 år sedan. 2012 till 2016, 2015. Marknaden dominerades av den här. Tills Amazing Hazen kom och tog över och ändrade på hela kartan. Amazing Hazen i Europa var amazing. Ja, precis, amazing från Siberias. Men tillbaka till den här lite knäckiga, aprikosiga, marmeladiga, bra kropp, maltbas, kex, kaka, godis, dunder IPA med bra bäska. Jag tyckte faktiskt om den här. Måste jag säga, 15 spänn också, det är billigt. Jag kunde betala, jag kan betala 20 spänn för den här också. Absolut, 20 spänn kan jag betala för den här. Det är en bra IPA. Så ser man den här på kranarna, Stallhagen IPA, så jag skulle inte tveka att dricka en sån här. Den är fet, 5,5%, superbra hög drinkability. Det är ingen cool beer approved, absolut inte, men det är definitivt en värdig IPA som jag inte vill ska försvinna. Jag vill inte att det här ska försvinna, för det är bra IPOR. Alltså det är så IPA var. Det får inte bli för mycket NEIPA. Det får inte bli för mycket New England IPA. Det är liksom hysteri. Det är hysteriskt. Folk blir såhär, oh man, they get crazy. Du vet sådär, när de hör NEIPA. Jag är med så här. Drick en god IPA bara. Så vad får den här betyg? Jag kommer i alla fall landa på väl godkänd. Ja, så den är. Den är fan god. Den är väl fan så god att jag kan ge den här. Är det glaset kanske som gör den goda? Jag tror att det är glaset. Ser så jävla god ut när man gör såhär, kolla. Schming, ser du god den ser ut när jag gör såhär? Schming, ser du god den ser ut? Alltså jag ger en 3,75 faktiskt, det är helt sjukt, men jag ger en 3,75. Det här är fan en bra IPA, måste jag säga. En bra, riktigt klassisk, god, trevlig IPA som inte spårar ur. Ibland bryggerier, de spårar ur, men jag förstår det, för att de vill hela tiden göra nytt, jag måste göra nytt. Folk konsumerar. Drick, de vill bara nytt. Det är som du, folk, du vet, de vill, du vet, nytt, konsumerar, du vet, så här. Byta tjej hela tiden, dagligen. Det går inte, man ska hålla sig till sitt. Jag håller mig till den här Stallhagen, det är en bra IPA. Jag kan köpa en sån här igen. Åk den där jävla färjan. Så kommer jag fan köpa mig ett par sådana här. Ta med mig hem och bara ha ett par goda IPOR bara som är så här original. Och det står ju IPA original. Det är liksom det är. Bra rap också. Så 3,75. Väl godkänd plus. Kan rekommendera den här dock. Om ni hittar en färsk. Alltså hittar en färsk typ så här.
8-9 månader bort innan den blir dålig. Hänger ni med? Så köp inte den så här typ om det är så här 6 månader eller 5 månader kvar innan den går ut, för då skiter den. Utan köp den när den är typ som den här. Den här går ut 31 mars. Så vi säger april. Hänger ni med? 1 april. Så, och vad är det nu? Det är typ maj. Ja, så det är typ ett år fram nästan. Så dunderör. Allt för mig. Jag kan ju inte säga skål för det är inga öl kvar. Men vi säger ändå så här. Ha det bra, så ses vi igen. 3.75, välgodkänt plus på Antaept. Vi ses. Hej då.